milstolpet där. Ja. Så jag får jobba ihop med en arkeolog, en ganska känd arkeolog i USA, Simon Gilson. Ser du det? Så vi har väl ett lite projekt ihop som vi gör. Ja, då är vi tydligen igång. Jag har inte hört någon sång här. Men då är ni hjärtligt välkomna till det här programmet ikväll. Jag heter Donald Berggård och du tittar på Vision Sverige. Och min gäst ikväll, det är Gunnar Samuelsson som har varit med oss tidigare för ett tag sedan. Jag vet inte riktigt när det var, men han är ju pastor i Ekumeniakyrkan och han är lärare i Nya Testamentet på Göteborgs universitet och forskar också i Nya Testamentet och är en broder i Herren. Det stämmer väl väldigt bra, Gunnar? Oh ja. Ja. Vi brukar, om ni undrar vad som hände här i början, vi brukar alltid ha en vignett som kommer upp här och vi hör musik, men vi hörde ingenting och såg ingenting. Vi var upptagna med annat här. I varje fall så är ni välkomna till det här programmet. Men vi ska ta och inleda med en sång och så ska vi tala lite om pingsten här ikväll. Vi ska göra en historisk tillbakablick på vad pingsten betyder och var kommer ordet pingst ifrån exempelvis. Har det en religiös innebörd och så vidare. Och vi ska fråga en som har läst på riktigt ordentligt här och vi ska få svar på frågorna. Men då lyssnar vi till sång ifrån studion här. Ja, då är vi tillbaka här i samtalsfåtöljerna på Vision Sverige. Och min gäst, som jag sa förut här, är Gunnar Samuelsson ifrån Hönö som är både pastor och lärare och forskare och ja, en form av professor. Det är ju härligt att det finns sådana som du, Gunnar, som gillar att digga in i detaljerna. Och det har kommit mer på mig nu på gamla dagar, faktiskt. Jag börjar ju ifrågasätta så mycket nu. Jag börjar tänka själv nu. Det har väl gjort förut också. Men när man blir lite äldre så börjar man att tänka, hur är det med det egentligen? Mm. Man har hört det och det och den sa det och det. Men står det så? Mm. Så upptäcker man att det står inte riktigt så alltid. Så det är intressant och studera. Och man blir aldrig färdig. Den del som klagar på ibland på våra program, att det går i repris. Och det är ju de som har sett det första gången då kanske. Mm. Eller en gång som kanske tycker att nu igen. Men då är det att reprisen är ju för de som inte såg det första gången. Alltid folk som ser det. Och så är det folk som har sett det första gången och kanske andra gången. Och vi vill se det en gång till. Då är programmen intressanta. Och det har vi upplevt här i all enkelhet på Vision Sverige. När jag brukar säga det, det är ungefär som att du tar i Bibeln. Det är repriser hela vägen. Har du läst en gång så är det repriser hela vägen. Det kan inte bli något annat. Och det är genom det ständiga citerandet av bibelord som det ljusar. Liksom, att ja. Ditt ord är mina fötters lykta, ett ljus på min stig. Vi är inne i pingsten och den kommer ju imorgon, pingstafton och pingstdagen. Och Gunnar, när vi tänker på vad som hände egentligen innan, det är ju intressant. Vad Jesus sa om anden som skulle komma, för han sa ju Herrens ande är över mig och han har smort mig för att förkunna. Men han talar om det som skulle komma, hjälparen som ska komma, som han sa. Mm. Finns det ett annat ord för hjälparen? Hugsvalaren, sa man förr i tiden. Parakleten. Hugsvalaren förkallas bra, eller hjälparen. Men det är märkligt, Johannesevangeliet. Liksom Jesus, det är precis som att lärjungarna börjar ana nu att Jesus kommer inte vara kvar hela tiden. Liksom. De vill hålla kvar honom. Va? Nej, lämna inte nu. Och det är då han säger, alltså jag måste gå till fadern. Men han ska sända hjälparen. Alltså det är precis som att Jesus måste gå dit först. Sen ska hjälparen komma. Mm. Så det verkar vara liksom, det ska komma ett nytt steg. Eller en ny utveckling. Han hintar om det. Och det intressanta är att när Jesus gör det så knyter han ju an till saker i gamla testamentet.
som varit på samma linje, liksom framåt, pekade mot någonting som ska komma, inte satt datum på det. Mm. Men när det sen läses i, liksom i backspegeln under den första kristna tiden, så noterar man de här texterna direkt och insåg att det är det här som vi har väntat på. Mm. Jag undrar vad lärarna tänkte när Jesus talade om en annan hjälpare. Ja. Och som du sa, om inte jag går så kan inte han komma. Liksom. Det är ju lite... Alltså det beror ju på hur mycket... Jag menar speciellt. Ja, alltså, och det luriga med lärarna är att vi vet ju inte exakt vad de tänkte. För att å ena sidan var de judar. Och en jude var ganska väl införstådd i texterna. Texterna på den tiden är det vi kallar gamla testamentet. Fanns ju inte. Så det var Bibeln, va? Det skriften. Ja. Så de var väl införstådda i skrifterna. Men samtidigt så som evangelisterna presenterar dem så är det väldigt ofta de bommar. Antingen kopplar de inte ihop det eller också så är de inte så kunniga i texterna som vi kanske tror. Men när evangelisterna beskriver lärjungarna så är det väldigt ofta de liksom inte har kopplat vad Jesus... De anar det och tänker, men vänta nu, är det... Eller när poletten ramlar ner hos Petrus och liksom, du är Messias. Mm. Men de framställs i evangelisterna som... att de inte fattar. Poletten ramlar inte ner för ganska sent. Och det intressanta är att poletten har inte ramlat ner riktigt heller när vi möter dem i Iljen i apostlärningarna. Vi ska titta på en text på det sen, tänkte jag. Det som är intressant. Mm. Men de var väl lite medvetna om i alla fall, fast de inte kanske förstod riktigt vad Jesus menade. För att i Joel så står det, jag ska utgjuta min ande. Och det där med att utgjuta, och han har utgjutit, står det senare på sidan 2, vad de här ser och hör. Det där ordet utgjuta, vad, det har ju mera med vatten att göra. Det är en bild, eller hur? Hälla ut. Hälla, ja. Utgjuta, ja. Hälla ut. Det, över er, liksom. Ja, den ska komma över er. Precis. Och det ska ske därefter att jag ska utgjuta min ande över allt kött. Mm. Därefter, vad då efter? Vad var det som är föregående? Landet har förötts och landet ska återställas. Mm. För varför? Vi är ju i Gamla testamentet. Och Gamla testamentet, det är många olika böcker som handlar om ganska olika saker i ganska olika tider, olika skeden. Men det finns liksom ett narrativ eller en berättelse genom Gamla testamentet. Och det intressanta är att se var den här profetian dyker upp, va? Mm. Efter vad då ska jag utgjuta min ande över allt kött, över söner och döttrar ska profetera, gamla människor och drömmar, yngliga ska se syner. Också över den som är tjänar och tjänar in, då ska jag i de dagarna utgjuta min ande. Alltså, vad är det för dagar? Och här är en liten sak som vi ibland missar i Gamla testamentet. Ja. Vi känner till profetierna, men vi missar ibland sammanhanget för dem. Mm. Och det finns ju, man brukar säga liksom att höjdpunkten i Gamla testamentets historia är runt 1000 före Kristus, alltså monarkin under Saul, David och Salomo. Mm. Och det är ju höjdpunkten, liksom, för då var landet stort, det var mäktigt, alltså ytan var ju mycket större än vad staten som heter Israel idag var. Mm. Så det var verkligen höjdpunkten, var folket var landet. Men tittar man på liksom berättelsen hela vägen tillbaka ifrån begynnelsen, skapelseberättelsen, kallelsen av Abraham, utvälelsen av Isak, Ishmael och Isak, Jakob, de 12 sönerna, Josef i Egypten, förslavandet, Mose, uttåget ur Egypten, alltså alla de här jättekända sakerna som vi känner igen på söndagsskolan oftast. Uh-huh. Och så får de då lagen vid Sina i berg i andra Mosebok kapitel 19 är inför det här fantastiska, och så 20 händer då när de får 10 Guds bud. Och sen får de gå runt i öknen i 40 år, va? För att de knotar. Mose gjorde inte vad Gud sa. Mm. Till slut då så kommer de efter de har dött och efter Moses död in i landet under Josua och liksom slår sig ner. Då är de tillbaka. De hade ju varit där innan med Abraham, men så var de i Egypten och sen dit. Och då går de på plats, va? Mm. Men vad fort de spårar ur igen. Ja. De börjar offra till avgudar, Baal. När de skulle ju så grödor och sätta upp en ashera på och offra lite Baal, för det var fruktbarhetsgudar. Vad kan det bero på att dessa människor som såg fysiska under, som bara Gud och bakom, och så kunde de helt plötsligt då vända sig mot det vi inte kan förstå, de här vändningarna. Vi tycker, hade vi fått se liksom eldslågan
över tabernaklet om natten och molnstormen. Då har vi trott. Då har vi trott. Då hade vi sett vatten komma ur klippan, manna på marken och vackla. Då hade vi trott. Men det är inte så. Alltså även den som ser stora grejer till slut så kommer tvivl. Kolla på Elia. Mm. Baalsprofeterna på berget. Mm. Snacka om stor händelse. Sen satt han under busken och önskade sig döden. Ja. Så alltså människans hjärta, de växlingar som är där, de finns hela tiden. Det är bara att de är på olika nivåer eller olika platser. Mm. Så även om de har sett mycket. Men visst, det är slående hur fort det går. Och liksom Gud får sända domare som skulle vända dem tillbaka på rätt väg. Liksom Simson, Deborah, Barak, Gideon. Alla de här kända. Ja. Och sen kommer Samuel och sist i de här. Och det bara fortsätter på samma sätt. Och så säger folket, alltså inte Gud, utan folket säger. Men de andra länderna har ju kungen. Kan inte vi också få en kung? Ja, säger Gud först liksom. Och de tjatar sig till. Till slut säger Gud, okej då Samuel. Sticker iväg då och smörjna Saul då. Men en liten Saul till kungen. Så blir det ett kungarike. Och då kommer den här höjdpunkten då. Men det var liksom motvilligt. Gud lät Samuel utvälja Saul och David och Salomo. Mm. Men då är vi i den här höjdpunkten då. Men det ledsamma är att efter Salomos död 922 före Kristus så börjar direkt utförsbacken. Men sen kommer det en ogudaktig kung, en from kung, ogudaktig växlare så här. Men hela vägen efter Salomos död så går bara ner mot katastrofen. Så när vi tänker monarkin var höjdpunkten så finns det i det gamla testamentet en annan tyngdpunkt. Och det är ingen höjdpunkt utan det är alltså ett riktigt lågvattenmärke. Mm. För det som sker efter Salomos död det är att väldigt fort avfaller i Nordriket. Så Israel, som hette Israel, det är svårt för oss idag. De trogna var judar men avfällningarna var Israel. Ja. Men då lämnar judarna och startar eget. Och så har vi det här. Och till slut får vi inbördeskrig. Ja. Mellan Nordrike och Sydriket. Mm. Och sen kommer Assyrien och lägger sig i. Ockuperar Nordrike. Nordrikes huvudstad faller 722. Och liksom där sitter då judar kvar. Och det är liksom omringat av fiender. Det är ett elände. Mm. Så, alltså skillnaden från bergstoppen under David till den här djupaste, mörkaste dalen. Och när fiender omringar. Det är väldigt stort. Mm. Men titta. När profeterna, när de texterna är författade, när de är nedskrivna, när de återberättar. Jesaja, Jeremia, Hesekiel, småprofeterna. Mm. Allihop är centrerade kring det som sker 586, nämligen Jerusalems fall. Ja. Alltså det som Jeremia, det som Jesaja, det som allihop varnar för skedde. Så när det är katastrof på gång, templet som hade förenat folket under lång tid, deras självklara plats. Dit de gick för att förlåta för sina synder. Mm. När det var på väg att falla, då säger Jeremia, de välkända orden för Jeremia 31. Om jag får läsa en text till. Absolut, ja, vi är här för det. Det är därför vi är här. Jajamän. Jeremia 31. Ja. Guds folks kommande återupprättelse, Jeremia 31:31. Mm. Så nu då är det katastrof. Fienden är på väg att attackera, anfalla Jerusalem. Det ser ut som alltid, nu är loppet kört. Mm. Då uppenbarar Herren för Jeremia. Se, dagar ska komma, säger Herren, och ska sluta ett nytt förbund med Israels hus och med Judas hus. Inte ett sådant förbund som har slut med deras fäder på den dag jag tog dem vid handen för att föra dem ut ur Egypten. Det förbund med mig som de bröt fast jag var deras rätte herre, säger Herren. Nej, detta är ett förbund som man ska sluta med Israels hus i kommande dagar. Jag ska lägga min lag i deras röst och deras hjärtan ska skriva den. Mm. Och jag ska vara deras gud och det ska vara mitt folk. Så att i det här läget när det ser som riktigt, riktigt illa ut så uppenbarar Gud ett nytt förbund. Alltså i den mörkaste timme. Ja. Och hänvisar då, eller vad ska jag säga, pekar framåt till... Pekar framåt. Till nya. Och det är det som Joel sen fyller i när han säger om det här nya förbundet. Att han ska utgjuta sin ande över allt folk. Ja. Och därefter det nya förbundet är upprättat. Liksom. Ja, precis. Och vad är det som händer imorgon och helgen? Vi firar pingst. Ja.
Och vad är pingst? Det är utgjutandet av anden över allt folk. Va? Nu var det inte längre bara Israels folk. Utan vad Gud bestämde i den här mörka timma, när katastrofen var på väg in, fattade Gud beslutet att jag ska göra ett nytt förbund och jag ska öppna det förbundet för alla folk. Det är som Jesus startade egentligen. Ja visst. Så det var därför Jesus kom. När han instiftade så kallade nattvarden, eller bröstbrytelsen och vinet och där nattvard. Det var en måltid de åt på natten. Ja. Där har bordet nattvard, eller har det någon annan betydelse? Nej, det är därifrån det kommer. Det är där det kommer ifrån, ja. Och för sen så talar ju inte Paulus eller Petrus eller någon annan om nattvard. De säger brödsbrytelse, ja. Brödet och vinet och så vidare. Men det var en vanlig måltid. Det ser man både i evangelien och i Korinthierbrevet. Ja. Det var en måltid, men den måltiden som var till exempel på påsk då, det var ju en måltid där man... Det var mindes uttåget ur Egypten. Mm. Och inom ramet för den här måltiden, då gjorde de följt allting som man gör. Liksom, som, ja, till stor del det som judar fortfarande gör på påsk. Ja. Läser olika texter och de refererar tillbaka till uttåget ur Egypten. Att det skulle bryta upp hastigt, osyrat bröd och allt det. Men i samband med den så gick det över i det där Jesus sa, detta är min kropp och detta är mitt blod. Och det är det som Jesus, detta är det nya förbundet i mitt blod. Precis. Och det var innan han hade... dött så att ja, säga. Men han hänvisade fram till det som ska döden. Ja. Och det här. Men det var därför han lät sig lägga sig i en krubba. Det var ju för Gud hade bestämt att öppna upp ringen. Alltså att Gud hade ett folk, det vet vi. Ja. Han hade ett folk som han hade utvalt och det var ett folk som han tyckte väldigt mycket om. Om man bläddrar tillbaka till vers 3 i Jeremia 31. Ja, med evig kärlek, jag älskar dig, förlåt, jag min nåd förbliva över dig. Den har vi hört väldigt många gånger. Mm. Och Hosea pratar om kärlekens band, så drar de samman. Alltså, kärleken mellan Gud och hans älskade folk var djup, den var inte passionerad. Det var ett förbund, ett kärlekens förbund mellan Israel och hans Gud. Mm. Och det som Gud då bestämde i den här mörka timman, det var att öppna upp det förbundet också för andra folk. Och det var därför Jesus la sig i krubban. Det var därför han lät sig lägga sig i krubban. Det var därför han lät sig spikas fast på korset. Mm. Han visste, nu är det ska göras. Nu ska förbundet öppnas upp för alla folk. Det är ganska märkligt, Gunnar, det här med just detta Israel som förekommer hela tiden. Mm. Det är väldigt mycket Israel och de är ju som andra folk, behöver också frälsning. Men det verkar hela tiden som Gud hade en plan från begynnelsen med just Israels folk. Och med detta lilla land som finns, och det handlar om Israel och under sker. Och lärjungarna de sa ju efter Jesu uppståndelse, när han visade sig för dem, så ska du i denna tid upprätta igen riket åt Israel? Mm. Det låg i deras intresse fortfarande. Ja, det gjorde verkligen. Va? Som judar, det de tänkte. Alltså romarna... Du kom här, men du blir ingen kung. Du dog och du uppstod och så ska du säga du ska tillbaka hem igen. Och så for han ifrån dem. Ja. Men det var ju då du började. Ja visst, och det är det jag ser i evangelierna. Om Jesus när han pratade med lärjungarna. Men när de gick ut och skulle förkunna och så lyssnade de inte på honom. Ska vi kalla en eld från himlen? Ja. Man hör, han gjorde ju säkert inte det för lärjungarna. Men nästan tror jag söka lite. Alltså att det är inte vapen jag pratar om. Utan jag pratar om ett annat slags rike. Men det var så ingrott i lärjungarna. Och det kan vi förstå i den här situationen de levde. För det var väldigt svår situationer den romerska ockupationen. Mm. Så klart att de ville befria. På samma sätt några hundra år innan som Maccabeerna hade slängt ut Seleukiderna, så ville de slänga ut romarna. Mm. Och de lyckades faktiskt delvis göra det några år senare, nu kom fram till 70 vid Jerusalems fall. Så att det att göra uppror, det låg i deras DNA så att säga. Men de noterar inte att Jesus talar om någonting annat. Han pratar om ett djupare rike. Inte bara slänga ut romarna härifrån utan förändra hela världen, hela universum. Det tåget var de inte med på. Och det är ju lite dråpligt när det... Du refererar ju till texten i Apostlagärningarna. Kapitel 1. Ja. Vi kan ju läsa en bit, va? Ja, det tycker jag. Det tycker jag.
Det tillhör det sammanhanget liksom. Så i min första bok Kära Teofilos, första var ju Lukas evangeliet naturligtvis, skrev om allt som Jesus gjorde och lärde, framställd dag när han tog upp till himlen. Sedan han genom helig ande hade gett sina befallningar åt den som har utvalt sina apostlar. Och så kommer han framträdde för dem efter livet och döden, och han gav dem många bevis på att han levde. Då han under 40 dagar visade sig för dem och talade om Guds rike. Och under en måltid, måltid tillsammans med dem, sa han att dem att inte lämna Jerusalem utan vänta på det som fadern hade utlovat, det ni har hört mig tala om. Och som vi får tillägga det som även skrifterna, Joel talar om, Jeremia talar om. Johannes döpte med vatten, men ni ska bli döpta med helig ande om några dagar. Det som hade samlats frågan om, är det nu tiden innan du ska upprätta Israels och kungarike? Och det är den frasen menar som är lite dråplig, va? För att, alltså, tänk vilken stund det här är. Man säger ju ibland när man är på möten, när det är, du vet, det är en sån här stämning så du nästan tar på det, va? Det är tyst. Folk vågar knappt öppna munnen. Eller tvärtom, alla lovsjunger allt för full hals. Det är nästan här. Och så kommer det plötsligt någon som gör någonting tvärt emot. Och lite grann tror jag det är så här, va? Han har liksom berättat för vad som har hänt. De har sett om den uppstånden. Det är en väldigt, väldigt speciell ställe. Och så säger någon, är det inte dags nu att starta staten Israel? Ja, just det. Alltså, det är lite Västgöta-klimax det här, va? det är liksom, kanske inte fryser till isstämningen, men risken är att det sabbar stämningen lite grann där, att de säger att vänta nu, du har fortfarande inte fattat. Men Jesus, han gör inte det, utan han svarar försiktigt, va? Det är inte er sak att veta vilka tider och stunder som fader som makt har bestämt. Ja, just det. Men ni ska få kraft när helige ande kommer över er. Du ska vittna om mig i Jerusalem och hela Judén och Samarien, ända till jordens yttersta gräns. Sedan han lyfter blicken på lärjungarna. Han lät dem säga att de missförstod att det handlar om militärmakt, utan det är en helt annan makt det handlar om. Men han lyfter deras blick, va? Det är mer än att befria Jerusalem om, nej, titta ut det hela Judén, det Samarien, grannlandet, ända ut i jordens yttersta gräns. Och när han har sagt det, liksom, satt de tillbaka på spåret. Då, när han hade sagt detta, såg de hur han lyftes upp i höjden och ett moln tog honom ur deras åsyn. Medan de såg upp mot himlen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder bredvid dem. Galileer, sa de. Varför står ni och ser upp mot himlen? Den är Jesus som har blivit upptagen från er till himlen ska komma tillbaka just så som ni har sett honom fara upp emot himlen. Alltså det är en fantastisk berättelse. Det här första kapitlet i Apostlagärningarna som vi lite för ofta skyndar oss förbi. För vi vill komma till kapitel 2. Ja, just det. Men kapitel 1 kommer före kapitel 2. Ja, det är bättre att stå och sova på hundra före Satras. Alldeles riktigt. Satra ligger kran. Ja, visst. Ja. Nej, men alltså det... Men du ser att lärjungarna här, de är ju upptagna av det närvarande riket, om Israel. Men Jesus har naturligtvis med det också, men han fokuserar på sitt rike. Som var ett annat rike. Mitt rike är rike av denna världen, sa han. Precis. Och det var ju, vi ska återkomma till det här om den helige ande. Men vi ska ha en sång först. Men låt mig bara få säga så här, att vi är i de sista dagarna utav den här månaden. Och som ni vet så är den här kanalen då finansierad på frivilliga gåvor. Inga avgifter kräver vi, och ingen reklam säljer vi, så långt jag vet. Och det är baserat precis som en församling, kan man säga, upplagd på frivilliga gåvor. Eller om man nu vill använda tiondegivandet även här, så går det väl bra det med. Men i varje fall så är det viktigt att vi får in den ekonomi. Jag säger vi, för att jag är ju på något sätt och vis del i det här eftersom jag sitter här. Men jag är inte anställd och inte avlönad heller. Men i varje fall så är det så här att vi skulle vilja vädja. För jag fick ett sms från tv-chefen här där vi behöver få in 340 000 innan månaden är slut.
Och det är satellitkostnader och allt det här, det som är så dyrt. Tänk att vi kan sända en signal här från Göteborg, upp en satellit och sen sänder den på satelliten som går runt jorden signaler till din tv-apparat. Det är väldigt ganska stort under egentligen. Vi kunde väl aldrig tänka på den tiden när vi gick i söndagsskola. Vår teknik var då flanellograf. Var du med om det också kanske? Jajamän. Ja, då var det, ja. Det var ju den tidens teknik. Och den var effektiv också. Och då var det både ljud ifrån den som talade och bild. Och det är ju precis vad vi har här. Ljud och bild. Och så har vi ett budskap om framtiden. Det vill säga evigheten, som är så ofattbar egentligen, vi kan inte fatta. Men det är mycket vi inte fattar, men som vi tror ändå och har sett fungera när det gäller Guds ord. Och hur Gud på något sätt stadfäster sitt ord och låter det gå i fullbordan det profeterna har sagt och så vidare. Ja, vi citerar alldeles nyss här om profetian från Joel exempelvis. Jag ska i de yttersta dagarna utgjuta min ande över allt kött. Och så sitter vi nu med pingstdagen alldeles in på oss, då vi firar pingst. Men vi inte bara firar, utan vi upplever också i våra dagar att det är aktuellt. Vi ska komma till det nu. Men först ska vi ha en sång, och så passar du på och ringer in att jag vill vara med och stödja den här kanalen. Det är så viktigt att du är med. Och det är naturligtvis frivilligt. Ingen ska känna sig pressad och på det sättet känna sig tvingad. Men jag tror att många känner sig gladligen tvingad att vara med och ge när vi har en sån kanal som kommer med ett sånt budskap direkt från Bibeln till alla hem som vill öppna kanalen och titta på de här programmen. Använd Swish-numret också som du ser på skärmen. Det är vår moderna collectbox som är väldigt enkel att använda. Så passa på att göra det medan vi lyssnar till sången som kommer nu. Ja, då säger vi tack för den sången. Jättefint. Det är så här att folk har redan börjat att ringa in. Vi är så glada att det är många som är med och ger gåvor. Och vi ska se om vi inte kan få fram en del så att Paulus säger det är ert nit som har äggat så många andra. Och därför så läser vi de här första namnen och summorna för att folk... Ni har sett på kvällarna här, ni som har tittat på tvn, om att vi har stenar då som för 500 kronor som symboliserar då en sten i bygget då, att vi håller på att bygga kanalen. Men låt mig få läsa... Elisabeth 500, Karina 800, Sten 500, Ingrid 500, Frank 500 och Ditte 200. Vi är så tacksamma för det att vi har fått in så pass. Då ska jag anteckna här så vi inte hoppar fel nästa gång. Men ni kan fortsätta att ringa. Vi har inga gåvor som jag känner till som vi ger nu tillbaka. Men varför ska man alltid uppmuntra egoismen, brukar jag säga. För det är det handlar om. Om jag ger så får jag. Men det säger Bibeln att giv och eder ska vara givet. Så fortsätt och ring in. Jag sitter här och samtalar med Gunnar Sommarsson och vi är inne i pingstens budskap. Vi talar om Israel, om andens utgjutande, församlingens födelse. Alltså, Jesu verksamhet var ju väldigt effektiv på många sätt. Många kom till tro för undrens skull och så vidare. Men när han sa, om ni inte äter mitt kött och dricker mitt blod, då var han väldigt närgången och radikal och talade, jag hoppas sagt, grekiska. Vad pratar han? Ja. Vem står ut och hör på honom? Ja. Förstår du? Mm. Alltså, han kom till sitt eget. Hans egna tog inte emot honom. Mm. Men på andra platser
så tog man emot honom. Mm. Och det står att det som tog emot honom gav han makt att bli Guds barn. Det här som följer hela historien ifrån fallets dag. Mm. Vilken dag det var. Vet man. Nej. Nu kom in på något annat här, bara helt lite sidospår bara. Vet man hur lång tid det var sedan han skapade människorna tills de syndade egentligen? Alltså det finns ju två berättelser i första Mosebok. Den första är ju kapitel 1 fram till 27, 28, 29. Ja. Den första dagen, andra dagen, tredje dagen, fjärde dagen. Ja. Det är liksom där de här dagarna och den sjätte dagen så liksom han vilade sen när han har skapat fel. För att förklara den här cykeln som vi fortfarande äts vid söndag som vilar då. Men sen så börjar liksom berättelsen om, och kan berätta ur annars perspektiv. Och då kommer den ur människans perspektiv. Mm. Och den har vi nu kommit fram, gränsen någonstans kapitel 2, vers 4, någonstans i mitten där. Så kommer liksom berättelsen, nu kommer toledot, alltså det hebreiska ordet betyder berättelsen om. Nu kommer berättelsen om människan. Mm. Och då så skapar han mannen, och så skapar han kvinnan. Mm. Och sen så kom syndafallsberättelsen. Mm. Så att i den här fortsatta berättelsen, människans berättelse, det finns inga dagar angivna där. Utan det står bara Adam och Eva, de var i trädgården och de åt av frukten. Det står ingenting om äpple. Nej. Utan de åt av frukten och sen så öppnades ögonen. Alltså det är en fantastisk berättelse som förklarar så många saker. Och det som bekymrar mig, Gunnar, för det är just detta att låt oss göra människan till vår avbild. Det var sonen var med. Vår avbild. Hur kan Guds avbild lyssna på fienden, på djävulen och göra som han säger istället för att det är en gåta som vi kanske aldrig får svar på. Aldrig. Och vad gjorde ormen där? Nej. Ja, de kan ha tagit bort ormen. Alltså, jag skojar lite med en svår fråga. Och det är verkligen, den är gjord så, vi ska inte fatta det. Alltså, vi kommer aldrig förstå det. Nej. Det är samma som att försöka tänka att rymden är oändlig. Smack säger det, så slår vi huvudet i väggen. Va? Ja. För det går liksom inte. Vi tänker allting linjärt i tid. Och där, i det stora perspektivet finns inte tid för tiden. Skapelse som Gud har gjort. Ja, just det. Men innan Gud skapade tiden fanns det ingen tid, alltså var evighet. Mm. Men vi kan inte förstå det. Nej. Och det är samma det här, vi kan inte fatta. Alltså han var där, acceptera så över läget. Men vi kan alla dagligen se konsekvenserna av det. Ja. Människan vill bestämma själv vad som har rätt och fel. Ja. Och det är ju vår största förbannelse. Och sen tänker jag en annan sak nu, bara för vi gör ett sånt sidospår. Att inte Gud då, efter nu ska han, nu till slut då ska djävulen fängslas. Jag sa att inte han kastade en fängelse med en gång. Ja. Och innan en sjö som brinner med oss var, varför inte gjort det? Men det är sånt som vi inte begriper. Nej. Vi kan inte förstå. Men vi ser, som du sagt, följderna av hela det här skeendet. Men nu är vi framme vid pingsten, nu går vi tillbaka lite. Men faktiskt en grej till som du ändå var inne och pratade på. De första kapitlen här som är syndafallsberättelsen. Det finns en väldigt intressant sak där också. Vi har Adam och Eva då, och sen så kommer Kain och Abel, kapitel 4. Det är ju tragiskt hur fort människan blir mördare. Oerhört fort. Va? Sen kom berättelsen om Noah, jättarna. Ja. Eller Guds söner gick in till människosönernas döttrar och så kom jättarna på jorden. Mm. Och så kommer, alltså det blir liksom en eländeshistoria. Och första 11 kapitlen är eländeshistoria till stor del. Men kronan på verket i kapitel 11 tänker vi inte så ofta på vad det i kronan på verket var. Va? Men då samlas alla människor på ett ställe för att bygga sig ett torn. Mm. Och de byggde ett torn och Gud ser människan gör sig ett monument över sig. Alltså de kommer bli ännu mer störska i sig själva. Kan vi anta att Gud tänkte? Vi vet inte. Men följden vet vi. Mm. Och då står det att Gud, för att förhindra människan att göra detta, förbistrade deras tungomål. Alltså de gjorde så att alla talade olika språk. Den ene förstod inte vad den andra sa. Och då kunde de inte kommunicera. Liksom. Nu kommer en sten upp här och så hör inte den andra på den stenen i huvudet. Det går liksom inte. Alltså så att människan kunde inte göra det som de ville göra, så att människan sprids över. Det är det bibliska sättet att berätta, förklara det här. Men det intressanta är att det som sker den här helgen har med Babels torn att göra. För vid Babels torn, på grund av människans stora synd, hon hade blivit mördare, hon ville göra sig själv en namn, inte ge Gud äran, utan människan ville ge sig själv äran. Mm. Förbannelse blev att de kunde inte längre förstå varandra. Men på pingsten
så förstod alla varandra igen. Ja. Petrus går upp och predikar. Och det räknas upp kartager och mesopotamier. Alltså massa folkslag. Och så står det, olika... alla förstår vad Petrus... Och det var inte så att Petrus talar på olika... Det kan det vara, men så ser det inte ut i berättelsen. Utan det ser ut att Petrus talar på ett språk, men alla förstår på sitt språk. Och jag tror det finns att de 120, en... de talar olika tungomål också. Jo då. Hur kan det komma sig att vi hör dem tala... på vårt eget språk. Ja, visst. Och de är galileer allihop. Ja, men hur är det alls när de kommer att sig? Vilket under. Ja, visst. Och jag tror att det har att göra... Alltså, det finns en djupare innebörd i pingsten att säga att det reverserar babblet i Babel. Mm. Babblet i Babel var inte det sista ordet. Nej. Det sista ordet är att nu förstår. I Gud förstår människan varandra igen. En del av pingstens under. För att gå tillbaka till, då, till Apostlagärningarnas 1 och 8, där Jesus säger ni får inte veta tider och stunder som Gud har fast. Och det som är intressant är att Gud har fastställt vissa tider. Mm. Jag brukar säga, jag vet precis när Jesus kommer tillbaka, för exempel. Vet du? Ja, det vet jag. När Guds tid är inne. Då kommer han. Eller hur? Men det, ja, helt rätt. Ja, alltså det står, när Guds tid var inne, då sände han sin son. Mm. Då var Guds tid inne. Varför sände han inte förut? Mm. För Guds tid. Nej. Och det har vi respekt för, Guds tid. Vi undrar, varför sker inte det nu? Varför händer inte vissa saker och det här? Men om man nu ser på historien så ser man hur Gud har bearbetat sitt folk Israel hela tiden. Mm. Bara som nation. Bara det än. Men det är ju ett område för sig. Nu, vi har så lätt kommit på sidospår. Men vad menar han när han sa, I ska få kraft och bli mina vittnen i hela världen? Jag tror det är två. Dels tror jag hur analyserar man ordet kraft i sammanhanget? Kraft är kraft. Dynamis, som de gamla kyrkorna. Halleluja säger de nu för tiden, men den tidigare kristen verkar faktiskt ha sagt, vissa har sagt, dynamis, det betyder kraft då. Ja. Det vi har ordet dynamo. Ja, det är avligt därifrån. Så det är kraft liksom. Och det, så här ska ju hända någonting som ska ge dem större kraft. Men vad innebär den kraften liksom? Alltså det var ju det som lärjungarna fick i och med att de utrustades med anden. Och sen så resten historia som man brukar säga. Det passar väldigt bra här. Mm. Men dels så fick jag lyfta blicken för dem. För de såg på den politiska situationen där de var. Där de ville att det skulle hända någonting nu. Och Jesus säger... tror med lögn stämma till om att det är någonting större som är i antagande. Liksom stanna kvar här i Jerusalem. Någonting kommer att hända. Och det som skedde var verkligen dynamis. Alltså de efter Jesu död så hörde de rykten om att han uppstått. De satt livrädda. Mm. De satt, kände sig misslyckade. Jesus kom dit, han visade sig för dem. Till och med Thomas, nej, jag måste få sätta finger i såret efter spiken eller sidan, så ska jag tro. Mm. Och det var inte att han var den enda tvivlaren på världen, utan vi är sådana. Alltså vi har en tendens alltid att ifrågasätta. Och jag tror att även vid den här tiden, när de satt i de satt instängda i övre salen och väntade. Jag tror inte de satt och gjorde vågen, utan det fanns nog oro och en osäkerhet. Varenda, ja. Och de visste inte. Och snacka och kontrast vad som hände i kapitel 2. Med raka ryggar går de ut och de börjar predika. Och det som hände när de började predika, när de hade fått andens utgjutande, så började de predika. Där föddes kyrkan, eller församlingen, eller kristendomen, eller hur man nu benämner den. Mm. Så det är en del som betecknar Apostlagärningarna 2 som kyrkans eller församlingens födelse. Och jag tror det är korrekt att säga så. Där började storyn om församlingen. Ja. Kristi kropp på jorden. Kristi kropp på jorden. Det vi lämnar allesammans, liksom, troende då. Men det finns ett par intressanta saker här i. När vi ändå sitter och läser så får du skylla dig själv när du ber mig att läsa. Absolut, bara läs. Men det finns bara några saker här som tycker jag är väldigt intressanta. När det gäller himmelsfärden här, i kapitel 1, vers 9. När de har sagt detta såg man lyftes upp på höjden och ett moln tog honom ur deras åsyn. Alltså... en sån krass beskrivning, liksom, bara rätt upp och ner. Mm. Och det var inte som i Uppenbarelseboken när Johannes får en syn se himlen, eller Jesaja 6. Jesaja fick en syn se i templet, och så är det... Här är liksom, det är så krass beskrivning. De står och tittar och ser att han åker upp och så tar upp moln.
Det är bara en beskrivning liksom. Ja. Det förklarar så här hände med dem och siktar vidare. Och det är inte färdigt med det, utan det finns mer. Ja. Medan de såg mot himlen dit han steg upp stod det plötsligt två män i vita kläder bredvid dem. Galileo, sa de, varför står du och ser upp mot himlen? Alltså, det måste ju varit änglar. Ja, och här finns ju ingen beskrivning om hur de såg ut. Nej. Hur de lät, hur fantastiska de var. Nej. Vad mycket de lärde sig av dem och så vidare. Alltså, här är det läge att skriva en bok om en möte med en ängel. Inte ett smack. Nej. Utan fokus på vad de sa. Ja. Inte fokus på budbäraren, utan budskapet. Krast och kort beskrivet. Mm. Galileer, varför står ni här och ser upp? Men det jag tänkte på, det är det som kommer i de efterföljande verserna. Och det har att göra med att de satt i det här rummet. Och det var nog många dubbla känslor här. Mm. Och det finns en sak som vi ofta missar. Då återvänder de till Jerusalem från det berg som kallade Olivgårdsberget eller Oliveberget, som ligger bara en sabbatsväg från staden. Och när de kom dit så gick de upp till det rum i övervåningen där de hör till. Petrus, Johannes, Jakob, Andreas, Filippos, Thomas, Bartolomaios, Matteus, Jakob, Alfaios son, Simon, Zeloten och Judas, Jakobs son. Alla dessa höll samman i ständig bön tillsammans med några kvinnor, Maria, Jesu mor och hans bröder. Ja. Det är väldigt sällan som Maria har nämnts under Jesu verksamhetsperiod. Hans bröder nämns inte en gång, jag vet. Mm. Och det är när Jesus är ute i sin verksamhet och säger någonting. Jesus, din mor och dina bröder är utanför. Mm. Och Jesus säger, här är mina bröder, min familj. Alltså han säger, detta är den nya familjen. Ja. Och så tänker vi och gick. Och sen, varför gick han inte ut till dem? Vad var otrevligt, va? Men vi vet inte varför Maria och bröderna kom dit. Eller syskonen kom dit. Mm. Men det finns mycket. Väl kan det vara så att Maria och bröderna kom dit för att kolla Jesus. Mm. För att se att han inte har spårat ur. Va? Mm. De har hört så mycket konstiga grejer. Och du sa ju själv, en del lärjungar lämnar honom. Va? Läs Johannes 5, 6, 7, 8 om brödet. Va? Det är förfärligt det han säger. Och så stack de ifrån honom. Jaha. Så att det kan hända att mor och syskon gick dit för att de skulle hämta hem Jesus. För de trodde han blivit galen. Mm. Så kan det vara så att faktiskt Maria, hon som var med, hörde änglarna, budskapet om att Jesus skulle födas. Mm. Hon tvivlade på sin egen son. Tänk om det var det svärdet som skulle gå igenom hennes själ. Oh. Vi vet inget om det. Men här står de om hans bröder. Och en broder som definitivt var med här, det var den äldste av bröderna. Det var Jakob. Mm. Jesu bror. Ja. Han verkar ha varit med när de skulle hämta Jesus. Han var den som ledde brödraskaran. Han var troende, kan man säga. Han var inte troende under Jesu verksamhetstid. Han verkar ha varit motståndare. Mm. För sen när i 1 Korinthierbrevet 15, när Paulus talar om allt han har fått till sig från lärjungarna. Det första han får till är att Jesus föddes, han kom, han uppstod. Mm. Liksom, narrativet han har fått till lärjungarna. Och så visar han sig för apostlarna och så visar han sig för Jakob. Varför nämnde han Jakob där? Det var ju för att Jakob är ju ledare för den första kyrkan i Jerusalem, såklart. Mm. Men det verkar som om Jakob först kom till tro efter Jesu uppståndelse. Så tänk nu att här sitter Maria och vet om det hon har hört om änglarna, kanske att hon tvivlar på Jesus. Och här sitter Jakob som inte trodde på sin bror, kanske var hans motståndare som rättrogen jude under hela Jesu jordeliv. Mm. Men efter uppståndelse kom till tro, så han var ganska ny i tron. Jag tror det var många dubbla känslor hos Jakob där. Tänk på Paulus. Jag, den allra minsta av apostlarna, för jag har förföljt Guds församling. Ja. Alltså det hängde över Paulus under hela hans liv. Han har varit en motståndare. Ja. Tänk om de känslorna fanns i den här gruppen. Nu sitter de där, de har insett. Jesus var den han sa sig vara. Och där satt de med dubbla känslor. Mm. Och efter bara en dag så kom lågorna och stämningen förändrades så här. Församlingens födelse. Det är gripande vad som skedde egentligen. Och det blev en helt ny typ av verksamhet, kan man säga. Man ska prata om verksamhet, vet du vad jag menar? Ja. En helt annan typ av verksamhet. Vi kommer tillbaka till den. Och folk drog sig dit. Församlingen som Jesus hade samlat,
som följde honom och hörde honom och såg honom och allt det här. Mm. Då var ju inte så stor skara, och han hade ju bara 12 lärjungar verkliga som var nära, så nära honom. Men han började med de få som han hade och som ville tro på honom. Och sen så blir de då mer och mer och utrustade med kraft. Dynamisk, övernaturlig kraft som påverkade det ord de predikade. Som gjorde att de gjorde vad Jesus sa att de skulle göra. Ni ska göra vad jag har gjort, det ska också ni göra. Och ännu större ting ska ni göra, sa han. Och där ligger väl kraften från den starke till de svaga. Auktoriteten, Guds inflytande, det är mäktigt. Ja, det är en fantastisk... Löser inte alla problem, men många problem. Man kan ett sätt att lösa problemen kanske är att titta tillbaka i historien och lära sig av den. Och det finns så oändligt mycket historia. Efter Apostlagärningarna 2 så ser vi hur Guds ord hade framgång och lärjungarnas antal ökades. Liksom, och de botar ju sjuka, riktigt sjuka människor. Det var ju blinda och döva och lama. Det var inte bara att man hade en tandvärk eller ont i huvudet eller någon axel eller någon rygg som man hör om idag. Men tänk på Jesus, han samlade mycket folk runt sig. Det var ju så mycket folk så de inte kom ens fram med den lama mannen. Vi firade genom taket, så mängde folk rörelse. Men när Jesus hängde på korset så var det inte många kvar. Nej. De sprang därifrån. Det var några kvinnor. Alla övergav honom, tror jag. Alla. Och här, nu har de varit efter uppståndelsen då. Okej, nu har han visat sig. Mm. Du har hört rykten om det. Men det var inte så att alla 1000-tal var tillbaka. Utan det står att de var omkring 120 personer samlade. Ja. 120. Ja, kan ha med fortsättning att göra. För han hade ju 12 lärjungar. Mm. Men många hade han när han var här. Vem som fattades? Det var ju bara 11. Mm. Judas Iskariot var inte kvar. Nöjde de sig med det? Nej. Utan de hade ju fyllnadsval. De fick ju välja in. De valde in en till, va? Och lotten föll på Mattias, den 12. Så varför skulle de just vara 12 lärjungar? Och varför var de just 120, alltså 12 gånger 10? Mm. Det kan vara tillfälligt, men... Det är ju svårt att inte tänka tillbaka på just siffran 12 och de 12 lärjungarna. Mm. Så naturligtvis är det så att det gammaltestamentliga berättelser ligger bakom 12 stammar. De 12 stammarna där för 12 lärjungar för att representera. För att knyta an tillbaka till den gemensamma historien. Alltså alla det handlar om här var judar. Mm. Allihop. Ja. Så det är klart vad det berättelsen de hade. Och det som skedde, det Jesus gjorde, är direkt uppkopplat med det som skedde i det vi kallar Gamla testamentet. Det som sker på pingst är direkt kopplat till med det som vi kallar för Gamla testamentet. Mm. Vi pratade förut om att Jeremia fick äran att berätta om att Gud öppnar förbundet. Mm. Och det är klart att vi vet att det är så, men vi tänker liksom inte på följden av det riktigt. Vi tänker så här att nu finns det ett land som heter Israel och det finns folk som bor i det landet som heter judar och vi ska få berätta för judar om Jesus och då kan de få komma till tro och bli med i församlingen. Mm. Det är helt fel väg. Mm. Alltså, vad är det Paulus talar om Romarbrevet 11? Han pratar om äkta och livträdet då. Att vi som är oäkta grenar får rympas in i det äkta och livträdet och du som är en oäkta gren förhäv dig inte över de ursprungliga grenarna. Alltså, och det som Romarbrevet 11 talar om är det som Jeremia pratar om. Alltså det Gud gjorde i Jesus var att öppna upp det heliga förbundet för alla folk. Alltså genom det som Jesus har gjort så får vi vara med i förbundet mellan Gud och hans älskade folk. Mm. Vi får vara med i deras förbund. Ja. Det är inte de som ska få vara med i vårat. Ja. Vi har missat lite grann linjerna som löper bakåt. Mm. Även med en sån här liksom urkristen händelse som pingsten, som för övrigt var Shavuot, skördefesten 50 dagar efter påsk, vilket för övrigt är en judisk högtid. Ja, det var ju en särskild högtid.
Vi ska avsluta kanske lite vårt samtal och prata lite om de gåvor som kom, som de egentligen inte kände till, som den helige ande gav åt. Vi hör om 9 gåvor exempelvis, som vi inte visste någonting om förut. De visste inte vad. Det var ju tack vare Paulus som fick visdom om det här, kunskap om det här och kunde undervisa om det. Vi ska göra det sen, men vi ska lyssna till en sång. Tiden går så oerhört fort när det är spännande. Det är ju på tok detta, men i alla fall så är det. Du måste komma tillbaka sen, men vi ska avsluta med nådegåvor som vi kallar dem för. Men under tiden ska vi lyssna till en sång nu och vi ska också göra en insamling ytterligare för er som har kommit tillbaka eller som har kommit in, ska jag säga, i programmet nu här under tiden vi har suttit och pratat. Vi har så många spännande ämnen och jag har föreslagit Gunnar att komma tillbaka och göra en serie av det han känner för vill. Det vore väl fint om du kunde göra det. Det var jätteroligt. Ja, vill du det, säger du? Säger ja, det kör vi på. Det kör vi på. Det kör vi på, okej. Okay. Ja, men då, vi startar snart om det nu. Där du får skäl att liksom utveckla utan min interference. Eller. Men passa på då, kära vänner, ni som tycker att det här är intressant. Och vi har program här som är för människor. Människor som är intresserade, människor som inte är intresserade. Vi vill skapa intresse kring den här tron på Jesus Kristus och det eviga livets som arvedel. Väldigt viktigt att komma ihåg att det är inget du förtjänar utan det är någonting du ärver som tillhör dig. Men du måste tro det, annars så säger du nej till arvet, men om du tror det så får du det. Enkelt sagt, men det är ganska enkelt också, fast det är svårt att förstå. Så är det. Men detta att vi behöver ekonomi, det är nu andra gången som jag nämner om det. Då tar vi upp en kollekt och så tar du din mobiltelefon och så går du in och så använder du det här. Jag gladde mig när jag såg vad som hände i onsdags och även igår kväll kom det in en hel del gåvor. Men det var ju ganska många då på, jag har ju nästan inte tid med stenar och det här idag. Som de andra här ungdomarna håller på med. Utan vi får bara ta siffrorna som de är. Och så tackar vi Gud för varje gåva som kommer in. Vårt bönämne är 340 000 innan månaden är slut. Och det finns möjligheter till det. Lite eftersläpningar på varje månad. Men också då blir det att vi måste ta ett extra tag. Därför säger jag lite extra här idag. Tack för att du känner för det och så lyssnar vi till sången. En fantastiskt fin sång skriven utav Pelle Karlsson, namnet Jesus. Det börjar för en full och härlig frälsning sjunger vi i en annan sång. Och namnet framför alla andra namn är Jesus sjunger vi i en annan sång igen. Det finns många fina sånger om namnet Jesus och den här är alldeles speciell tycker jag. Som Ingemar och jag sjöng här vid en tidigare inspelning. Vi sitter här tillsammans, eller jag sitter här tillsammans med Gunnar Samuelsson och vi pratar om den heliga ande inför pingsten. Och vi sa just detta med de gåvor som sen, i de gåvor vilka anden uppenbarar sig, säger Paulus, ges åt var en till nytta och ska ha församlingens uppbyggelse till mål. Kan vi... Den första gåvan kanske som vi märker, det är väl ett nytt tungotal. Det är ju där pingstdagens händelse är att de talar språk som de själva inte fysiskt kan. Eller att de talar ett språk som förändras på vägen och att alla hör något annat. Alltså, vi vet inte. Utan det, någonting sker med språket som har att folk helt plötsligt förstår. Ja. Så det här verkar vara på något slags fysiskt språk som skänder ett under med. Men sen så pratar ju Paulus om tungotalet, det här inre tungotalet där han använder det för sin egen uppbyggelse. Ja, han säger ju så här att det kan vi ju läsa igen. Jajamän. Nu bodde Jerusalem
fromma judiska män från alla folk under himlen. Och när dånet hördes, så det måste ha... Det är lätt. Det måste ha hörts ordentligt. Samlades folkskaran och alla blev mycket uppskakade eftersom var och en hörde sitt eget språk talas. Häpna och förundrade sa de, är det inte Galileer alla dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål? Mm. Vi som bor i olika länder här då, vi hör dem tala på vårt eget språk om Guds väldiga gärningar. Det var alla mycket häpna och förvirrade, frågade varandra, vad kan detta betyda? Men andra sa hånfullt, de har druckit sig fulla av sött vin. Så de måste ju ha betett sig lite annorlunda i alla fall. Alltså de hörde ju, och de hörde ju uppenbarligen bönder från Galileen eller fiskarna vad det nu var, prata på språk de inte förstod. Så det ser ut som att var och en av dem pratade på ett annat språk. Ja. Och de sa, ja men de här är ju Galileer. Men de förstod inte vad de sa, alltså trodde de att de var fulla helt enkelt. Men de andra som var där hörde vad de sa. Så någonting hände. Därför jag tog upp det här alltså, med Galileerna liksom, ja, visst, de visst. Visste inte vad de pratade om. Men, som det ser, ja, de talade ett annat språk. Ja. Det var det som tungomål så att säga. Eller men det, de som hörde det, som var ifrån de platserna som språket kom ifrån, de kände de igen det. Och det, hör ju, det blir väldigt dramatiskt när vi hör sådana berättelser. Men jag älskar under mina år när, på pastorsutbildningen. Jag gick på en skola som heter Götabros inom Helgelseförbundet, där torkkonferensen är. Ja. Och så kom det ibland missionärer dit som varit ute i Afrika eller som har varit i Kina tidigare. Och det var, jag älskar att sitta och lyssna på deras berättelser om sånt som vi då betecknar då som under och skriver artiklar om eller pamfletter. Men för dem var det liksom, det hände hela tiden. Det var en del av vardagsarbetet mer än vad det var för oss som häpna. Och där kom ju sådana här berättelser, de kom till någon by och de visste inte vad de skulle säga. Så de pratade på svenska och folk bara gråta för de hörde på just sitt eget språk. Mm. Och det hände ju om igen. Så att det finns berättelser om någonting som är likt det här, det är ju utan tvekan. Det har man hört och det händer inte så ofta kanske i vår del av världen, men ute på missionsfältet och andra länder. Mm. Och det kommer ju med jämna mellan rapporter om sådana här saker att folk har hört. Hur kan den personen prata på just min dialekt? Mm. Ja, vi vet inte. De kan inte prata på en dialekt, men någonting händer på vägen. Och det är väl ganska likt det som sker här. Mm. Så att det finns ett under med i bilden är ju väldigt tydligt. Ja. Men sen när vi tänker på tungotal, eller det som jag hörde som barn eller min uppväxt, det var ju mer det här bönespråket som man hör som är det inre språket. Ja. Och det pratade ju Paulus om, att han ber tunga mer än någon annan. Mm. Men när det skulle sägas ut offentligt och säger han, då är det viktigt att det ska finnas någon som kan tyda ut vad det är, för det kan vara ett budskap till någon. Mm. Så att båda delarna fanns. Men det alldeles riktigt, det är ju det första som man tänker på, i alla fall i pingskarismatiska sammanhang. Så är det just man fick ju respekt för det när man gick på möten då, på olika ställen. Både som jag då uppväxte på Hönö. Det var ju missionskyrkan och pingkyrkan. Och det förekom ju rätt ofta på den tiden. Ja. Som ofrälst så begrep man ju inte det, men man hade ändå en respekt för det och kände att Gud låg bakom, trots att det var bristfälliga människor som ställde sig till Guds förfogande. Det verkar som man skäms för det idag eller vad det är för någonting? Eller vad beror det på att det inte hörs? Det blir väldigt... undervisas inte så mycket om det. Nej, och så är det så ovanligt så det skrämmer lite grann att det här är någonting som är konstigt. Men samtidigt så är ibland så kan det hända att det har gjort saker på ovisliga sätt. Men jag har aldrig blivit rädd för det. Jag är faktiskt i Svenska kyrkan. Mm. Med min pappa och min farfar och hela släkten på Hönö kyrka. Så att det är liksom i bakgrunden det arv jag har med mig. Då. Mm. Men min mamma kommer från Philadelphia. Min farmor. Min farfar är gift med missionare. Jaha. Och farmor. Så att de är gift sig frikyrkligt. Och så också jag. Min fru är från pingströrelsen. Kan jag nämna det här. Min fru Linda är från pingströrelsen. Ja. Men, så jag var mycket hos min mormor och morfar på Öckerö. Ja. De hade bönemöte hemma. Ja. Och jag var jätteliten och kom in och undrade vad jag ropar de för. Alltså, vi har bönemöte. De sitter och ber här. Okej. Mm.
Och det var tungotalare. Du tog var... ingen skada? Nej, inte alls. Alltså, de, men, var klart, men de är kristna jag litar ju på. Mm. Vad intressant. Så jag tyckte ju det var liksom fint. Jag var och lyssna på det. Sånga gick ju i söndagsskola för det där böcker en period. Jaha. Som jag var mycket böcker. Jag tyckte det var fantastiska sånger det. Mm. Och jag får erkänna att jag tyckte det var lite bättre sånger än de vi hade i under kyrka, morgel. Jag gillade med gitarr och lite mer livligare musik. Så jag hade nog en liten dragning till redan i unga år. En annan tradition, ja. Ja, men jag fick aldrig några men eller någonting om det. Utan jag förstår, alltså det var en upprymdhet och en salighet. Och de var fantastiskt lyckliga och glada över det. Sen har jag ju hört också naturligtvis folk berätta om att de blir skadade och lidande. Men jag vill ändå liksom säga att det är inte alla som reagerar så. Utan även om man inte vet vad det är så kan man reagera på ett positivt sätt. Va? Mm. När jag bestämde för att bli kristen var den 11 april 1987. Klockan 12.37. 12.37. Hur vet jag det? Jo, för jag hade ett Gideoniter Nya Testamentet som jag har fått av Osborn Wendelsten. Går att nämnas många gånger. Han delade ut det till högstadiet. Ja. Det hade jag med mig under många vilda år jämt. Alltså, där, i militärtjänsten och ute på partaj och runt. Jag hade nästan alltid med mig det här. Och en dag på jobbet så hade jag med det och tänkte, nu går det inte längre. Mitt liv fungerar inte. Jag måste ta steg. Jag visste steg. Så jag hade med det Nya Testamentet. Så jag gick in på en toa och läste. Längst bak var en bön. Så hade jag en penna. Skrev mitt namn, datum och klockslag. Därför jag minns när det var. Man kan säga att du blev frälst på toaletter. Jag blev frälst på en toalett på Volvo. Eller du bestämde dig för att... Ja, jag bestämde mig. Jag visste vad det handlade om. Nu bestämde jag mig för Och... Men tänk att Gud måste ha ju påverkat dig då i ditt sinne. Jag menar, du tänkte på det precis som jag gjorde. Jo, men alltså, det var inte så att jag var, nu ska göra ett galet steg, utan jag visste att det var ett naturligt steg, men då var tiden inne för att göra det. Va? Att det var tiden inne just då? Liksom. Och jag märkte ju ingenting, jag gick ut och fortsatte jobba. Sen efteråt så frågade jag jobbarkompisar varför de slutat svära och fråga, och jag hade alltså ingen aning om det där. Men de tyckte det var någonting. Och kompisar frågade, vad har hänt liksom? För vi var på en skidresa i Sälen, tror jag, med min gamla konfirmationsbibel och tydligen läste Bibeln. Och, så de frågade, har du fått någon ny tändning, Gunnar? Eller så. Inte retade, de skrattade, eller glada för att, det är sånt händer. Men efter någon vecka så gick jag till Betel och man hade någon kampanj där. Jag visste ju det, men jag visste inte vem Barbro och Valin var, ingen aning, men de hade kampanjen. Så gick jag in på läktaren och satte mig där uppe med en kompis som heter Sten Bryngelsson, Elon i Bustan Sten Bryngelsson. Och så sa vi, då kommer Rune Bergel, Pudding, upp på scen. Det var inbjudan, jag såg några kompis, gick fram och bad och jag var helt tillfreds med allting. Det var underbart att vara med där, va? Men hela gudstjänsten satt de framme några stycken och tittade upp så här. Jag kunde inte förstå vad de tittade på. Och så kom Rune upp och berättade om min pappa. Han tyckte mycket om honom. De var goda vänner och dessutom släkt. Och så sa Rune, pojkar, nu går vi fram. Visst, tänkte jag, det är klart. Jättegärna. Så jag gick med Rune ner. Då tänkte jag, smiter in här vid sidan där, vid dopgraven i Betel. Nej, vi går den vägen, sa han. Så gick han bak och skulle gå mittgången fram. Det förstod jag ju sen. Då. Där hade de ju bett under kampanjen att jag skulle bli frälst. Jag visste inte det. Nu kommer han. Så det var min känslovässiga omvändelse på alla plan, va? För att alla fördämningar bröt och tårarna. Då kom känslorna. Ja, helt och hållet, va. Och mina vänner och folk i affären då, alla tanter och gubbar som kom och kramade om, och det var helt underbart i mötet. Jag vet inte hur många timmar det var, men långt var det. Och då hade de bett för mig under den här kampanjen, och även Barbro Wallin hade gjort det. Så hon hade mig som bönebarn. Jag tror jag mötte henne närmare 10 år senare. I Stockholm. Och då presenterade jag mig och sa, Gunnar, är det du? Sa hon, vet du, jag har bett för dig varje kväll sedan dess. Och då sa hon, det är 2 personer jag har bett för varje kväll. Och det är lite pretentiöst. Men alltså, hon bad för Carola Häggqvist och mig. Sa hon det. Hon kanske sa sånt alla, jag vet inte, men det var hon berättade. Men hon fick liksom hon ville då be för mig det. Så att det blev en sån här känslomässig omvändelse. Sen var det fortsatta möten och det var. Och då kom hon fram. Du ska ju be om andens, om tungotal. Ja visst. Jag var fram där och då kommer hon
fram till mig direkt då och bad. Det var ganska hårdhänt och du vet, och de tog var det inte Dick Wendersten tror jag. Hon satte framför örat och mig och så klämde hon upp magen och bad och ropade. Nu kommer det något, hör du något? Säger då. Så hon då gjorde liksom allt fel kan man tänka det. Men grejen är att jag fick ett par ord som jag har haft som mina bönord sedan den dagen. Ja. Och jag kan säga ärligt, jag har aldrig någon gång uttalat de orden utan att jag fysiskt känner en känsla i kroppen att något händer. Ja. Varje gång. Fast de gjorde allt fel, ja, så kan det ändå bli rätt. Ja då. Gud vet att vi är begränsade. Vi vill så väl, vi gör så mycket som vi inte behövde göra. Nej. Alltså, jag vet ju det att... Jag såg ju hur de gjorde pingstaden. Folk gick fram och böjde knä och de tryckte dem på ryggen. Och det gjorde de på mig också. Så här på, ja, det var kraft och så vidare. Men... det hände mig då, eftersom nu är jag i pingsten, i tisdagsbönemöte sen. Då upplevde jag, då kände jag att det kom nya ord och tankar. Ja. Och jag tänkte, det är inte värt att säga det här. Tänk om det är fel. Man vill inte göra något fel också. Man är rädd. Men någon som sa, om du känner att du vill tala så gör det. Gör det, bara ta det ut. Och sen tänkte jag, okej. Har jag fått det så är det ju mitt då, även om jag har fått det nu från Gud. Så det lossnade och bönespråket. Och det är en välsignelse i detta. Man klarar sig naturligtvis utan det på ett sätt. Men å andra sidan har ingenting med själva frälsningen att göra. Nej, inte alls. Men det är en tillgång, en extra välsignelse som man kan använda i sitt bönespråket. Ja du. Tiden rusar iväg. Den gör det. Ja. Vi måste träffas snabbt igen. Och prata. Vi får hoppas att den här pingsthelgen blir en sån där helg. Ja. Då man inte bara firar och minns pingsten. Det är gott och väl att vi gör det. Och jag tycker som jag sa till dig förut att man borde fira på upphöja den här Kristi himmelsfärdsdag igen. Mm. Bättre, för det är ju själva triumfen efter allt som har hänt. Alltså det är en orsak att Lukas väljer att sluta sitt evangelium och börja det med samma händelse. Så Lukas tyckte att det var viktigt. Det kanske vi kan ta till oss. Ja, Lukas slutar med det sista kapitlet och Jesus välsignar dem. Och sen så säger han de här orden och så lyfts han sen. Så det är en stor grej egentligen. Ja. Ja. Men tack! Tack ska du ha. Ska vi räcka handen för att du kom och för att du gav oss denna intressanta historiebeskrivning bland annat och levande vittnesbörd om vad Gud har gjort i ditt liv. Vi sätter värde på dig och önskar dig välkommen tillbaka. Tack så mycket. Och som sagt på dina egna program ska bli mycket intressant. Men nu ska vi gå till en sång och så ska vi få in vår nästa gäst också här. Tack för denna fina sång på en ny melodi men samma innehåll. Då tänker jag på han i Norge som sa, jag bryr mig inte så mycket om formen, bara jag får kaken. Det innehållet det handlar om. Vackra melodier bägge två. Men det händer någonting också här. Vi har en insamlingsaktion också här i pingsthelgen och vi har ju ett stort behov här som ska fyllas. Och ni är så duktiga och så med och ger gåvor så stort att ni är med oss nu här ikväll och hela helgen. Sen vi talades vid sist om det här så har Mats Inge gett 500. Och ska vi se här, nu försvann det. Mats Inge var där, ja. Och så var det Feven Susanna 200. Och så var det ytterligare 100 av samma person. Kerstin 100, Katarina 500 och Anna-Britta 500. Ni får gärna fortsätta med de här 500. Men kunde vi få några tusenlappar också så vore det fantastiskt roligt. Det finns säkert de som kan det och vill det också. Men det är frågan om vad man vill och vad man kan. Det ligger på det planet. Och vilken kärlek som driver dig.
att stödja den här kanalen som har så många intressanta inslag. Så tack för att ni vill fortsätta att ringa. Vi ska kanske göra någon mera swish gemensam innan vi avslutar här ikväll. Lite senare. Men vi har glädjen att ha Holger Nilsson med oss här ikväll i vår sändning. Han har kommit ända från Vetlanda. Och han blir också med oss på söndagkväll här i vårt program. Och vi är så glada för Holger, för han har koncentrerat sig på just det här med eskatologi, det vill säga ja, det yttersta tidens händelser och Jesu tillkommelse. Och vi kan ju inte komma undan det ämnet, tycker jag, heller ikväll. Vi får tala lite om det. Och det som ligger bibelord på ditt hjärta just nu, kan du berätta vad du kände för just i det här ögonblicket med... Ja. Det är så spännande att höra vilken... Ja, precis. Hörde, jag var och predikade på en plats i går kväll. Mm. Och sedan har det ju gått i ett nu så, till den här kvällen. Så att jag har ju inte behövt byta text och inte hunnit. Nej. Men jag läste igår kväll och läser här ikväll. En av de mest träffande texter som är så rakt in i vår tid. Mm. Och jag ska läsa den. Det är bara en enda bibelvers. Ja. Och det är när Jesus talar om den sista tiden och tecknen på hans återkomst. Mm. Vad som ska hända då. Och då är det ju från hans stora tal som är återgivet i Matteus 24. Och det är vers nummer 6 står det här. Matteus 24 och 6. Ja, ja precis. Där säger Jesus så här: ni kommer att höra stridslarm och rykten om krig. Se då till att ni inte blir skrämda. Ty detta måste hända, men därmed har slutet ännu inte kommit. Mm. Det finns flera satser i den här lilla versen. Mm. Som jag vill stanna upp här inför ett tag. Man kan ju bara läsa versen snabbt. Men när man verkligen läser den sakta, och det ska vi alltid göra. Mm. Så säger Jesus så här. Det första, så, och det är ju profetiskt. Ni kommer att höra om stridslarm och rykten om krig. Mm. När Jesus då talade, så var det ju bara de som stod nära honom som kunde höra det. Men han talar i samband om sin återkomst. Då säger han att alla kan höra detta. Och det är ju först i vår generation som detta sker. Att nu har vi radio, vi har tv och det går ut. Och alla kan höra. Mm. Om dessa stridslarm och rykten om krig. Och då tänker jag ju på den aktuella situationen mellan Ryssland och Ukraina. Mm. Det går ju inte en enda dag utan man hör rapporter från den här krigsfronten. Ja. Och det är stridslarm och rykten om krig. Alltså, för det är liksom ett rykte här att det kommer att bli ett ännu större krig än mellan två länder. Mm. Det här är precis rakt in i vår situation. Vi hör detta. Mm. Och vi hör det. Och då så står det så här. Se då till för det andra att ni inte blir skrämda. Mm. Tänk så många som är skrämda utav de här krigsrapporterna som man hör. Ja. Och hotet om kärnvapenkrig. Mm. Men Jesus säger till sina lärjungar: se till att inte ni blir skrämda. Och då är det ju, han lägger detta på vår uppgift att se till att vi inte blir rädda. Mm. Ja, så där är den uppgiften mitt in i den här situationen som vi befinner oss i. Så ska vi inte bli rädda. Många andra kan bli rädda. Mm. Men hur gör man då för att inte bli rädd? Ja, man måste ju naturligtvis ha sin sak klar med Gud och med människor. Mm. Så att man är redo att gå in i evigheten. Mm. För Paulus säger ju att döden är en vinst. Ja.
Så om det skulle bli så att vi måste passera över till evighetens gräns, så är det frågan om en vinst. Det är ingen katastrof att lämna det här jordelivet när man är frälst. Och vi blir inte rädda. Och Jesus säger ju också, frukta inte, säger han 365 gånger. Alltså står det i Bibeln, ja, inte bara Jesus utan hela. Och det är ju en dag, en gång för varje dag till och med skottåret. Alltså, alltså detta budskapet, frukta inte, det hamras in i det, Bibelns budskap till oss. Och det är det vi ska ta till oss. Och Jesus säger ju också, känn ingen oro, i den nya översättningen Johannes 14:1. Så vi ska inte känna någon oro. Det tror jag inte du och jag gör heller. Och det är märkligt att man kan ha sån frid mitt i det här. För alltså, det här är förutsagt utav Gud i det profetiska ordet. Och därför vet vi att det här kommer inte som någon överraskning för Gud. Han tappar inte kontrollen. Men då undrar folk så här, Holger, naturligtvis. Som folk som tänker lite, vi får ta med dem också. De tänker så här att, ja men, detta är ju inte det första kriget. Det har ju funnits andra krig. Då det här var aktuellt för en del att läsa. Hur vet vi nu att detta stämmer bättre än de andra krigen som har varit? Liksom. Ja. Förstår du vad jag menar? Ja, folk tänker så här. Det har ju förekommit så mycket tecken och så vidare. Och ska man då fortsätta att läsa texten om hungersnöd? Och det har ju också funnits förut. Ja. Jordbävningar har funnits, men det har aldrig funnits så mycket jordbävningar nu. Någon gång. Nej. Det sker mer jordbävningar nu än det har gjort från när de började räkna tiden egentligen. Det är, och kraftigare jordbävningar. Det är det också. Det är dimensionen utav detta som så att säga alltid har funnits mer eller mindre. Men det har aldrig funnits så många hungriga människor på jorden som nu. Och inte minst sedan skördarna har slagit fel och allt det här. Men ska vi fortsätta i den här versen då efter hungersnöden och jordbävningar, så säger han, men allt detta är bara början på födslovåndorna. Ja, precis. Vad menar han med det? Ja, det är ju det som gör att det slutperspektivet kommer in. För födslovåndorna är ett uttryck som Jesus använder när det handlar om att föda fram någonting nytt, är ju så med födslovåndor. Och förlossningen, då nalkas vår förlossning, säger Jesus, när detta börjar ske. Vi ska använda de här uttrycken, börjar och slutet. Det är bara början på födslovåndor. Ja, absolut. Så att det här är ett tecken, därför att dimensionen är så stark. När du frågade då om krigen. Vi kan konstatera att hungersnöden har aldrig varit större. Jordbävningar har aldrig varit kraftigare. Det är bara att kolla statistiken. Men kriget. Vi har haft två världskrig på 100 år kan man säga. Men det tredje världskriget som man talar om, det tror man ju då kommer att utkämpas med de vapnen som det bara gav en glimt utav och avslutade andra världskriget. Då fanns det bara USA som hade dessa vapen. Men nu så är det många kärnvapennationer. Och det är det som gör att dimensionen också när det gäller kriget och dess fruktansvärda konsekvenser kommer fram i det här. Men det har aldrig funnits sådana vapen, förstörelsevapen. Man skulle kunna utplåna hela jorden. Och det är ju faktiskt detta som Bibeln säger i Uppenbarelseboken, som är en beskrivning från 6-19 kapitlet om den stora vedermödan. Och då så dör vid det tillfälle i inledningen en fjärdedel av mänskligheten. Och det talar för att det handlar om kärnvapen. I det sammanhanget. Så fruktansvärt är det. Det är den dimensionen. Men du sa början här. Ja, början på födslovåndorna. Och det står ju så här.
Jesus säger ju då också i den versen jag läste, ty detta måste hända, men därmed har slutet ännu inte kommit. Nej. Slutet har inte kommit, men det är början på en ny tid med födslovåndor. Och vi ska bara skissa lite ingen, snabbt. Det är ingen ljus tid, för går vi till nästa vers då? För att, ursäkta att jag avbryter, men jag tycker det är bra att vi får med bibelordet. Ja. Så står det så här då, då ska man utlämna er. Vilka är er? Är det lärjungarna då? Är det lärjungarna nu? Eller är det de kristna? Eller är det judarna? Då ska man utlämna er till att misshandlas och dödas. Det ingår i själva vedermödan, så att säga. Ja, men du frågar om det är judar eller kristna. Av alla folk för mitt namns skull. Det är Jesus som talar. Mm. Det är alltså det troende, det kristna som det handlar om. Mm. Och där har vi också statistiken på vår sida. Mm. Aldrig förut har så många människor blivit förföljda och dödade i världshistorien. Och om jag kommer ihåg siffran rätt så är det 260 miljoner. Alltså över 200 miljoner i alla fall. Kristna som har gett sina liv. Ja, och som förföljs och jagas. Ja. Detta är den största förföljelsen i hela tiden. Det är statistik alltså. Mm. Och det är denna statistik som visar på att vi har kommit fram till den här punkten som Jesus talar om. Och som för det troendes del kommer att innebära att Jesus kommer för att hämta oss här. Och det är det stora hoppet. Mm. Och det är därför som vi då ska göra någonting här som Jesus säger. Det är samma undervisning i det, Lukas, det 21 kapitlet. Så säger han, när de här tidstecknen, han har räknat upp dem. Då tidigare här i Lukas 21, ungefär samma då eller samma som Matteus 24. Mm. Men när detta börjar, där har du ordet igen. Ja. När början på födslovåndorna, när detta börjar, vi ska ta med oss det ordet. När detta börjar ske, så räta på er. Alltså han talar till sina efterföljare och lyft upp era huvuden, ty då nalkar sig er förlossning. Ja, och det är när vi förlöses ifrån jorden. Ja. Födslovåndor, vad kommer sedan? Förlossning. Mm. Alltså, födslovåndorna har börjat och förlossningen väntar vi på att den kan faktiskt inträffa när som helst. Och då så är det ju viktigt att säga. Och det här tycker jag är, jag tänker på ett ord som Winston Churchill sa. När västmakterna började få övertaget, Hitler var ju fullständigt dominerande i början. Mm. Men så lyckades då de allierade få någon, så att säga, en framgång där. Men han varnade då folket och han sa så här. Han har ju gjort många berömda uttalanden, Winston Churchill. Och det här är ett av dem. Ja. Det här, sa han, det här är inte slutet. Nej. Det är inte heller början på slutet. Men möjligtvis så är det slutet på början. Ja. Och här har vi talat om början och slutet. Mm. Vi använder Winston Churchill. Och detta går att applicera exakt på den tid som vi lever, och vi kan använda oss av detta uttrycket. För alltså, det här är inte slutet. För när vi förlossas, födslovånderna börjar, och det är då vi ska räta på våra huvuden, då ska vi inte hänga med huvudena och tycka att det är fruktansvärt i världen. Ja, det är det. Mm. Men den signalen det innebär är att vi ska lyfta upp våra huvuden. Kommer Jesus, det är den inställningen. Då nalkas förlossningen. Ja, då nalkas förlossningen. Mm. När födslovånderna har kommit och de pågår nu, och de har vi ju statistik på, då kommer förlossningen. Och det är ju det som är underbart. Det vet vi ju, när en kvinna föder barn så är det ju förlossningen. Födslovånderna är inget behagligt. Men ett nytt liv kommer till. Mm. Och det är så som kommer att ske.
Och det menar jag, vi måste vara vaksamma över detta precis när som helst. Mm. För då blir det ett nytt liv utav det troende. Mm. Det blir en ny dimension, vi har talat om detta. Mm. Alltså den himmelska, den eviga visionen som varar för evigt. Men dessa födslovåndor är inte slutet på själva världsskeendena, utan sedan så kommer antikrist, sedan kommer vedermödan. Mm. Och så krossar Jesus antikrist i slutet av vedermödan och upprättar sitt tusenårsrike. Och då kommer slutet. Så att det här går applicerade, han sa, alltså Winston Churchill. Ja. Och sedan så står det ju här, och detta är evangelium om riket ska predikas i hela världen till vittnesbörd för alla folk. Och sedan ska slutet komma. Vi är inte framme vid slutet. Judarna kommer att bli det största missionerande folket under 1000 år och kommer att nå det som inte vi hinner fram och nå. Mm. Så att det är, ibland så läser man in att när evangelium har predikats för alla, då kommer Jesus. Nej, det står slutet. Mm. Alltså vi måste skilja på detta, men vi är här i början. Födslovåndorna har börjat. Mm. Och nu till och med så är det ju så att det finns en utombiblisk profetia som har blivit väldigt känd och som Emanuel Minos har skrivit ner. Ja. Du känner till den och de flesta känner till den. Jag kan bara säga kort här att det var ju en kvinna i Valdres i Norge som fick en syn alltså. Ja. Och berättade detta för Emanuel Minos. Han skrev ner det fast han tyckte det var helt otroligt. Och då så vet vi att allt det här som då var så otroligt, det har gått i uppfyllelse. Utom de sista sakerna, och det är två saker. Och det är ett storkrig, och det är att Jesus kommer igen. Och det går inte att framläsa vilket som kommer först i den här. Men hon säger att när det gäller det här stora slutkriget, så har det en inledningsfas. Vi använder nu också början och slutet här. Det börjar, säger hon, som en liten konflikt. Mm. När Ryssland gick in på Krimhalvön så var det ju en väldigt liten konflikt. Jag vet inte om de behövde skjuta några skott, de här grönklädda männen. De bara tog över hela Krimhalvön. Mm. Det var ju en liten, väldigt liten konflikt. Det var ju bara att man tog över detta. Men hon säger, och detta kan man läsa ordagrant, och jag skulle kunna göra det, men jag kan det i princip utantill. Då säger hon att den här lilla konflikten, den hör inte upp, utan den fortsätter, säger hon. Och den utvecklas, och Ryssland gick också in i de östra delarna av Ukraina. Den utvecklas och till ett krig, säger hon. Mm. Och det är ju precis den fasen som vi har kommit till. Det är ju krig mellan Ryssland och Ukraina. Mm. Och i slutet av detta kriget så kommer atomvapen att användas, säger hon. Det är faktiskt, och vi kan ju inte så att säga förkasta vad som står i det, även om vi inte tycker om det, när allt annat har gått i uppfyllelse. Mm. Och nu talar man ju ifrån rysk håll att man varnar för att man kommer använda kärnvapen om man känner sig trängd. Och Belarus har väl gjort ett avtal nu här om dagen där ryssarna får kärnvapen på belarusisk mark. För vi lever i en mycket, mycket allvarlig situation. Vi ska inte bli rädda. Absolut inte. Nej. Utan i så fall skulle man inte kunna tala om det här, menar jag, när man mättas på nyheterna utav såna här. Här är NATO-chefen alltså, Stoltenbergs, oro för en global storkonflikt. Ja. Det är ju som att läsa hennes profetia i förväg. Mm. Och nu börjar människor dra åt sig. Och Svenska kyrkan har gått ut, den nya ärkebiskopen, rusta för krig, skynda. Alltså man ska se över kyrkogårdarna i Sverige så att man kan ha väldigt stora massbegravningar faktiskt. Mm. Och det här pågår ju hela tiden, de här signalerna
att vi, och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB, säger ju att nu måste ni se till att ni klarar er själva till myndigheterna går in. Och många har därför börjat förbereda sig, för vid en kris blir det kaos och då finns inte folk att räcka till. Och därför så uppmanar se till att ni har att dricka. Vatten måste vi ha. Att vi ser till vattenkällor, reningstabletter på vatten eller vattenfilter, där finns mycket, och också mat här. Men vi ska inte bli rädda, men vi ska vara mest rustade utav alla människor såsom Guds folk. För vi har det profetiska ordet, vi har den utombibliska profetian här. Och i samband med detta så är det ju väldigt noga med att vi har hoppets budskap. Ja. När detta börjar ske, säger Jesus. Inte när det slutar, inte ens när det pågår, men han säger när det börjar. Och det har börjat, den konflikten. Det började som en liten konflikt. Mm. Och nu är vi mitt uppe i den. Och därför så finns det all anledning att lyfta sitt huvud. Mm. Därför finns det all anledning nu att predika Jesu återkomst. Ja. Jag predikar mycket, mycket annat. Men nu har jag återigen det här tillfället, för det har blivit så tyst om detta. Och det skrev ju också Sven Almqvist på ledarsida i Världen idag den här veckan, i tisdagsnumret. Och han uppmanar här, jag kan bara läsa avslutningen här. Han talar om en spännande framtidstro när det handlar om Jesu återkomst. Och han frågar, när hörde du senast en predikan eller ett bibelstudieserie om den sista tiden och Kristi ankomst? Frågetecken. Ja, tänk efter, när hörde du detta? Nu är det dags att upprätta det. Och därför så säger han så här: ni trogna predikanter och skribenter, förkunna mer för oss vad skriften säger om allt detta. Väckelsetider präglas alltid av just dessa två huvudämnen. Korsets budskap och Jesu återkomst blir dominerande i förkunnelsen. I tider av avfall blir allt annat viktigare. Ja, så att Bibelns näst sista vers lyder: amen kommer Jesus, säger han. Så att vi får inte göra fel här, utan vi måste ha fram Bibelns näst största budskap i den tiden när vi lever inför denna världshistoriens mest dramatiska händelse. Ja. Och då vill vi rädda människor. Du som inte är frälst, du får göra dig redo nu här. Vi ska strax ha en liten appell här. Ja. Så att... Men det är viktigt att tänka på det som du också sa här inledningsvis, att när ni ser allt det här, tidens tecken, då ska ni lyfta upp era huvuden. Ja. Och då kommer hoppets budskap in där. Ja. Då nalkas förlossningen, då närmar sig dagen. Så allt det som sker nu ska vi inte bli rädda för. Jag har sagt, vi ska vara glada för det istället. Ja, precis. Fast det inte är någonting glädje oss. Nej. Som sak. Men vad som händer efter det här, det är ju det som är så underbart. Ja. Att det ska ske. Och det kan ju faktiskt ske i vår tid. Men det vet vi ju inte säkert. Nej, men det tror jag. Ja, det har ju börjat ske nu. Och det ska ju mycket inte mer tidstecken idag som är uppfyllda än det har varit någon gång i tiden. Ja. Absolut, hörde. När ni ser allt detta, vi har ju statistik på allt detta, att det har aldrig varit liknande. Och då så är det ju inte gissningar eller spekulationer. Det är konstigt att när det gäller det här området så säger en del, vi ska inte hålla på med spekulationer. Nej, sannoliken ska vi inte hålla på med spekulationer. Nej. Men det är ju det de liberala teologerna gör. De spekulerar, kan man tro på det? Är det verkligen Guds ord och vad betyder det? Det kanske inte alls betyder så och så vidare. Det är inte vi som förkunnar budskapet om Jesu återkomst som spekulerar. Vi står på fast mark. Vi står på det profetiska ordet, och det säger Petrus i sitt andra brev, första kapitlet, jag tror det är vers 18. Ni gör rätt i att hålla er till det profetiska ordet, säger han. Ja.
Men har vi gjort rätt då de sista årtiondena i Sverige? Det har varit tunnsått. Det har varit tunnsått. Men nu har vi möjlighet att förändra det här. Amen. Nu ska vi predika det profetiska ordet och vi kan ha bibelstudier. Och där vill jag uppmuntra dig, du som är pastor. Ta fram detta ämne. För alltså det är så stort intresse. Så det slår ju alla rekord. Vi har ju haft flera program. Ja, det är ju mera intresse bland folket, bland medlemmarna, än det tycks vara bland predikanterna idag. Ja. Men det är ju svåra tider ska komma på slutet. Det är inga härliga tider. Det här är svåra grejer. Och det står att många ska komma på fall. Och dessa kompromisser som pågår nu, otroheten mot Guds ord, mot Jesus själv och kompromisserna att acceptera synden och hålla kärleken som det absolut största liksom, utöver Guds ord. Men det stämmer ju inte. Guds ord står ju över kärleken. Ja precis. Och ja, men jag tänker, ska man bara följa folk och tycka synd om någon som har fått en annan läggning? Tänk på någon som skäl. Ja. Alltså jag gick in i affär här i stan och jag såg två damer som tittade sig omkring. Jag såg dem. Ja. Och de tittade på expediterna och de lade inte märke till mig. Men jag såg hur de gick på en hylla och öppnade sin väska bara och plockade in så här. Och jag kunde ha satt dit dem, men jag hade inte med det att göra. Nej. Jag menar, en har läggning för att stjäla, en har läggning för att ljuga, en har läggning till homofili och hela den biten som nu accepterar man mord också då, accepterar man stöld och accepterar man lögn och det blir ju ett väldigt register, det blir ju snart blir ingen frälsning till slut. Nej. Man ska ju omvända sig från det här och det är det som är så fint. Och, det finns möjligheter att komma ur alla problem och läkedom. Ja. Och så handlar det också om lydnad. Det handlar om lydnad och trohet mot Guds ord. Det är det som är det viktiga idag, i dagens läge. Och inte minst det här. Nej. Då har vi bara någon minut kvar. Kan du ge en inbjudan till människor som vill bli räddade och be en bön? Ja, det ska jag göra. För, du kan vända dig till kameran. Ja, det ska jag göra. Och jag ska vända mig till dig som tittar och framförallt du som ännu inte har fått frid med Gud. Mm. Du hör dessa fruktansvärda rapporter från radio och tv och vi har berört det här. Men vi har ett hopp och det är detta med den mörka bakgrunden som nu råder i världen som det blir det ljusaste hopp. Och därför uppmuntrar vi att predika ett hopp för de är förtvivlade människor över hur ska det bli världskrig och så vidare. Det ska bli himmelsfärd också. Mm. Det är det som vi vill lyfta fram. Och är du inte redo för den så kan du nu i denna stund knäppa dina händer här och bedja med dina egna ord. Du kan bedja Jesus förlåt mig mina synder. Nu vill jag börja ett nytt liv från den här stunden, den här kvällen. Ta fram din bibel och börja läsa den och börja en ny start i ditt liv. Då kommer du inte att behöva frukta för framtiden. Och framförallt så kommer du inte att bli kvarlämnad när Jesus hämtar hem sitt folk. Mm. Det var de orden som jag ville säga här i avslutningen. Gud välsigna dig att ta emot det bästa livet som finns. Och då har vi kommit fram till slutet av det här programmet. Vi har nu över helgen då 2 timmar. Jag brukar ha 3 annars, men nu har vi 2 timmar. Och Holger kommer tillbaka nu då på söndag och i insamlingen så har också Kolda gett 200 kronor extra nu då, eller också kommit till. Och ni kan fortsätta att ringa in och så får vi fröjda oss senare över vad som kommer in här dag efter dag. Tack för att ni har tittat ikväll. Gud välsigne er alla och tack för förbön. Tack för gåvor som ni har gett. Gud välsigne er alla. Och ha en härlig pingsthelg.